Nu står jag här tillsammans med Matilda Ernkrans som är Socialdemokraternas miljöpolitiska talesperson. Och Matilda, första frågan, ekonomisk tillväxt och en mer ansvarsfull klimatpolitik. Ser du att det finns några motsättningar mellan de två målen? Det är klart att i enskilda fall kan finnas motsättningar, men generellt så hävdar jag att vi måste och ska klara av klimatomställningen samtidigt som vi gör det med en social och ekonomisk utveckling. Och jag menar att om man tittar på hur det ser ut i Sverige, EU, världen idag, arbetslösheten ökar, ojämlikheten ökar, allt fler människor lever faktiskt med väldigt utsatta marginaler. Och då menar jag att ska man få med människor på allvar, på riktigt i en hållbar omställning, då måste man klara av att göra den också med social och ekonomisk utveckling så man känner sig trygg i omställningen. Just det. Och snart är det val och vi undrar om Socialdemokraterna är med och bildar regering efter valet i höst. Vilken är den viktigaste klimatpolitiska åtgärden som ni kommer driva under nästa mandatperiod? Ja, vi socialdemokrater, vi gillar ju att försöka hitta breda överenskommelser och faktiskt hitta lösningar som håller över tid så att vi tuggar på i en hållbar riktning egentligen oavsett vilka politiker som väljs. Därför har vi ju introducerat miljömålssystemet som nu arbetar och jobbar och därför tror jag att en av de viktigaste sakerna att få på plats under kommande mandatperiod är ett klimatpolitiskt ramverk som sätter upp mål, delmål, sektorsmål och tar Sverige i en klimaträtt riktning helt enkelt. Så att vi vet att vi har minskat våra utsläpp med minst 90% till 2050. Och vi har gjort det inhemskt och vi har gjort det jämförelsevis med 1990 års nivå. Långsiktiga besked för rätt klimatomställning. Just det. Och en stor utmaning för Sverige det är att minska utsläppen i transportsektorn. Där vi fortfarande är väldigt beroende av fossila bränslen. Och vi undrar hur hänger det ihop? Ni vill ju att man ska bygga Förbifart Stockholm. Hur hänger det ihop med era ambitioner om att minska utsläppen av växthusgaser? Ja, det är ju ingen hemlighet att socialdemokratin tycker att vi behöver bygga Förbifart Stockholm. Men vi är också överens om att vi ska klara våra klimatmål. Och då betyder ju det att vi måste ha höga ambitioner och också kunna använda olika ekonomiska styrmedel men också investeringar som gäller både bilen, bränslet och beteendet. Alltså vi måste se till att plocka bort bensinbilarna ifrån vägarna och vi måste se till att bygga ut kollektivtrafiken så fler kan ställa bilen och istället använda en miljövänlig kollektivtrafik. Vi måste klara av att bygga upp en järnväg som folk kan lita på så att man kan ta godset på järnvägen och veta att det kommer fram. Så det ställer högre krav på oss. Men vi menar ju att det är möjligt att faktiskt kombinera de här två. Okej, tack så mycket. Tack.